Då har jag båda alldeles. Jag hoppas att de lägger press. Press framåt på trummen. Tror han har gått ut. Håll i honom. Bra, Rickard. Du måste försöka rycka ner din armbåge till din bröstkorg, där till din revben. Små, små rycken, små, små. Bra, Rickard! Där, Rickard. Små, små ryck ner mot din revben. Kör samma sak, små, små ryck. Ner armbåge. Bra, Rickard!